Alltså göra nu får du ta det lugnt. Akta snubben som står där nu. Ja men. Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Karvet och idag så är vi tillbaka med GTA 5 med Göran och han står som vanligt på flaskan, eller med flaskan heter det. Det är från hemlös till miljonär och idag så har Göran bestämt att, ja, han, att först och främst skulle han tydligen dricka. Det sa han ingenting till mig om, men det skulle han tydligen göra som vanligt. Men det vi ska göra idag är att åka ner till stranden, för att det tyckte Göran om att göra förut när han bodde hos sin mamma. Så brukade de två göra det ihop. Och då tyckte han att, nej men då kan vi väl dra dit med er, med tittare. Göran har ju varit borta ett tag, han har varit sjuk, det är därför han inte varit med på någon vecka kanske ungefär. Det är därför han har varit sjuk, inte corona vad jag vet, men han har varit sjuk. Så då fick jag ta det lite lugnt här hemma. Så det här är liksom första gången, oj, på en hel vecka som Göran ut och kör med sin bil. Som kanske märks. Ja, ni märker ju själva, Göran ska inte köra bil och speciellt inte när han har varit på flaskan. Jag har försökt tala om det för honom, men han verkar inte riktigt förstå bättre. Alltså det här är ju, Göran du måste ju sluta upp med det här, det här funkar ju inte, det förstår du själv. Men vi ska åka hit till, vad är, ja men hallå Lester, kan du sluta ringa och tracka Göran hela tiden? Det är inte ens roligt längre. Ja men alltså Göran, nu får du ta det lite lugnt. Det är liksom så här, klockan är, ja, 6 på morgonen på en vardag, så jag fattar inte. Ja men hallå. Göran, nu får du ljuset gå av här snart, för det här funkar inte. Det blir grymt problem. Vi ska göra video här, vi ska åka till stranden. Du kan ju inte hålla på så här nu. Just det ska jag berätta nu, att under tiden Göran hade sin feber och så där, så jag fick inte hand om allt lite grann. Det var inte så roligt. För att jag fick ju så här cover provide han med e-cola och såna här saker. Ja, jäklar, ni vet. Så det var inte så kul, men oh! Alltså ni ser hans bil nu. Eftersom att han tyckte att, då tyckte han att jag var så snäll och tog hand om honom och sådär. Så då berättade han faktiskt en hemlighet för mig som han sa att jag får berätta för er. Så här, jag var först bara, men skulle du verkligen berätta det för dem? Kommer inte de besvikna på dig då? Men han ville faktiskt att jag skulle berätta det för er. Och det är att Göran, jag har ju pratat lite om det förut, att jag vet inte om han har det eller inte, men Göran har faktiskt inget körkort. Han har inget körkort. Och det märks ju ganska tydligt. Vi har ju misstänkt det förut att Göran inte har något körkort. Men jag tänker att, alltså så här, det är ju inte så bra. Och Göran kanske borde någon gång ta ett körkort då. Så det får ni jättegärna skriva en kommentar om. Om ni skulle vilja se där Göran tar körkort. För det verkar som att det verkligen skulle behövas. Ja men Göran, nu får du ta det lugnt här. Nu är det här får du inte köra, förstår du väl? Göran, du får inte köra här. Alltså hör nu ljudet låter. Alltså jag börjar undra vad han drack egentligen. Ja men alltså ta det lugnt nu. Det är ju civila personer här. Oj, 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 oj. Alltså Göran, nu får du ta det lugnt. Akta snubben som står där nu. Ja men. Göran, det kanske är dags att inte köra bil på en stund. Vad hände med snubben? Han stod här och drack kaffe i lugn och ro. Där ligger han. Ja, du får hjälpa honom då. Du får hjälpa han ner. Eller upp med det. Åh! Vänta, hur simmar man? Ja, men Göran, vad gör du nu då? Ska du få slåss i vattnet? Göran, du är sjuk i huvudet. Varför gör du så här? Okej, kan man komma upp någonstans? Jag hoppas det. Alltså, vi skulle ju åka till stranden för en trevlig stund och du ska börja slåss direkt. Det är så typiskt, Göran. Alltså, kan man komma upp här någonstans? Undrar jag. Det här är... Och där ser jag en steg bra. Alltså, vi fan. Det här är inte okej, alltså. Det tror jag att ingen såg det där. Eller jag tror inte att någon såg det i alla fall. För i så fall lär ju polisen komma illa kvickt. Det där var inte okej, Göran. Det där får du inte göra om. Ja, men alltså, vad gör du nu då? Du skulle ju upp, inte ner. Upp i vattnet med det. Ja,
Jag tänkte att det skulle finnas någon vattenskoter, att det hade varit kul att köra, men nej, det fanns ingen vattenskoter heller. Kommer vi upp här ens? Ja, men jo, men det gör vi nog. Åh, de står fiskar! Fan vad kul! Ja, men gör all skärp dig nu. Du måste inte slåss med alla bara för de har kul när du inte har det. Ja, men ska du sparka ens nu som ligger nu också? Aj! Ja, men gör du, alltså... Vad har jag sagt om att slåss med folk i fiskehatt? Det ska man aldrig göra. Alltså, det är inte okej, Göran. Det är inte okej. Alltså, du åker ju på storstryk här. Nej, men... Nej, men gör inte yxan. Men jag slutar jag. Alltså, nej, nu räcker det, Göran. Nu räcker det. Han har förstått grejen här nu. Ja, men... Vi skulle ha en trevlig stund på stranden, men nej. Åh, kolla, hon tog kort. Göran, hon tog kort på dig när du högg ner honom. Ja, men du måste inte... Alltså... Göran... Kan vi inte bara ha en trevlig stund på stranden? Herregud. Kolla, nu kommer polisen här. Det är så typiskt dig. Det är så typiskt det jag gör. Du ska alltid hålla på och förstöra på ett eller annat sätt. Det är så typiskt. Och så ska du dricka e-kola mitt i allt. Alltså... vet polisen alltså... Alltså Göran är riktigt sneaky. Han lyckades komma förbi polisen bara sådär. Men nu rycker Tony här också. Alltså det är sjukt vad folk vill snacka med Göran här tiden. Men det, ja, det förstår vi för sig. Det vill vi, gör vi också. Han är ju trevlig så... Säger jag precis efter att han har huggit ner två personer. Ja, två personer blev det. Okej, alltså Göran är ju sneaky. Bra jobbat Göran, det där var ju ändå bra jobbat för att vara dig. Vad vill du göra här då? Vill du käka korv? Vill du åka Börjadalbana? Eller vad heter ens Börjadalbana? Det är en sån här liten grej. Det kanske heter så ändå. Vi måste nästan testa att åka en sån här bana här. Det måste vi nästan testa. Vänta, exit. Ja, okej. Göran är badass som ska gå på exit. Ja, men alltså, kan du sluta nu? Kan du sluta nu? Kan du inte sparka? Okej, han dog direkt. Ja, ta hans pengar och visst. 21 dollar, det var inte så mycket så. Han lär inte sakna det. Kolla, Göran, nu kommer den här. Nu kommer den här. Då får man stå och vänta. Ja, men inte på banan. Men, alltså, Göran, den kommer. Okej, du ramlade ner. Vilken tur du har. Nu får du skynda upp igen. När kommer in och åka ifrån dig. Ja, okej, nu är det nästa snubbe här. Göran, man får sitta ner på banan om man ska åka. Vad håller du på med just nu, Göran? Man får sitta ner på den här om man ska åka. Ja, men varför shotgunen? Vad har snubben i hatten gjort dig? Vad har han gjort dig, Göran? Alltså, det... Vi måste ju ta ett ordentligt snack med Göran. Det här funkar ju inte. Det här funkar... Oj! Det här funkar inte. Nej, men Göran, var det där... Oj! Jag sa ju åt dig att sitta ner! Ja, men... Aj, det där lär kännas sen. Aj. Nej, det där är inte bra, så det där är inte bra. Inte bra någonstans. Alltså det där, kan man åka de här? Tror inte det, va? Nej, det var ju synd. Det var ju synd att man inte kunde åka dem då. Varför kan man inte göra det för? Alltså kan du sluta dricka läsk och göra det du ska istället? Kan vi inte bara åka någon rolig karusell eller snacka med någon trevlig människa? Nej, då ska du istället springa ut med en shotgun. Ja, bra. Ta undan den där nu. Kolla om det finns någon som säljer korv. Köp en korv, det vore gott. En riktig varmkorv alltså med ketchup på senap. Säljer de korv här? Alltså, hörni, jag tror Göran vill ha en korv. Är det ni som sköter det här eller? Hörni. Göran vill ha en korv här. Han vill ha en dogs. Vänta, hot dog sausage. Hot sausage. Nuts, soda can, water. Okej, okay. Han vill ha en hot dog i alla fall. Vanlig hot dog med ketchup på senap. Kan du fixa det eller? Hallå. Alltså vad är det med Los Santos och så otrevliga människor? Jag förstår inte. Ja, men Göran, inte yxa nu igen. Ja, men Göran, de kanske inte ens jobbar här.
Ja, men du ser, nu skriver du bort dem. Hur ska de nu kunna sälja korv till dig? Alltså göra det här. Vi har ju pratat om det här. Bara för att man inte får det man vill ha direkt så behöver man inte gå bananas. Ja, okej. Okay. Jag tror inte han kommer servera någon mer korv i sitt liv. Ja, jag tror Göran har blivit riktigt arg nu. Men Göran, vi kan fixa korv någon annanstans. Du behöver inte döda alla du ser för det. Ja, jag är polis, ja. Alltså Göran, det här är inte okej. Det här är ju brutalt ju. Du får tänka på att det är barn som kollar på den här kanalen, Göran. Alltså. Ja, kolla. Nu kommer polisen också. Det var ju, vi skulle ha en trevlig stund här och då fixar du så att polisen kommer hit. Det är så typiskt Göran alltså. Det här är inte bra alltså. Alltså när ni tittar, ni får hjälpa mig. Alltså, jag vet inte hur jag ska... Hur ska jag hantera den här snubben? Han verkade ju hyfsat normal att börja, men nu är han... Jag fattar inte vad han är för någonting. Vad är det här för människa? Bara för att han inte får sin korv på 2 sekunder så ska han börja skjuta folk. Alltså jag fattar inte. Kolla. Vad är det för fel på han? Jag fattar verkligen inte. Ni måste hjälpa mig. Vad ska man göra åt den galning som skjuter ner folk för att de inte får korv? Det är inte okej. Ja, du, Göran, du lär inte skjuta ner den där helikoptern. Förstår hur mycket skattepengar den kostar? Förstår vilket skattepengar... Ja, nu ringer agenten här också. Ja, men Göran, säg inte att du... Det var nog bäst så. Det var nog bäst att Göran fick lite stryk där, för... Alltså, det där är inte okej, alltså. Göran, du kan inte... Hörrni, titta, hjälp mig här nu. Alltså, tittarna står bakom mig, tror jag. I alla fall en tittare står bakom mig när jag säger att Göran, du kan inte hugga ner folk med yxa bara för att du inte får en korv på 2 sekunder. De kanske inte ens jobbade där. Har du tänkt på det, Göran? Har du tänkt på det? De kanske inte ens jobbade där. Det kanske bara var jag som missförstod att de gjorde det, men alltså, nej, det här är inte okej. Kolla, nu är det inte ens någon människor kvar här för du har skrämt bort alla. Ja, jo, det var det, visst det. Nice. Alltså, det här är vad ska vi göra, hörni? Vad ska vi göra med den här snubben? Jag vet inte ens. Vad står det här, då? Okej. Okay. Mugshots. Color. Black and white. Sepia. Jaha, okej. Okay. Man kan ta alltså mugshots. Av sig själv. Men alltså Göran har ju den här riktiga sådana där. Så det behövs nog inte riktigt. Vad är det för snubbe då? Är det du som jobbar här i t-shirtbutiken eller? Jag tror Göran skulle vilja ha en sån här. En sån här I love West Bouncy Beach. Kan du fixa det? Åh nej. Alltså det här är en sån här grej som jag inte har tagit av för er. Det är att Göran hatar rökning. Han hatar rökning. Och det är kanske lite... Men Göran... Okay. Göran, folk får röka om de vill det. Du, visst, vi kan tycka att det är dumt om de vill det. Men folk får göra det om de vill. Det är fullt lagligt. Det är okej att göra det. Du behöver inte sparka ner varenda en som står och röker. Alltså det... Okej, okay, nu verkar det inte vara någon som brydde sig i alla fall. Så det är ju skönt. Förutom hon kanske. Men Göran... Vad ska vi göra med den här snubben alltså? Jag vet inte. Ja, du kan inte springa och slå ner alla du ser nu. Alltså, kan någon ringa polisen eller? Det här är inte okej. Görans fun time på stranden. Alltså det här... Ja, slå ner Göran. Han förtjänar lite stryk, tycker jag. Ja, ni har väldigt otrevligt språk, måste jag säga. Okej, okay, polisen skjuter ner civila också. Det är bra. Alltså, det här... Göran! Aj, aj. Nej, men du kan inte.
Vad är det som händer nu, hörni? Vad är det som händer nu? Från att vi ska ha en trevlig stund på stranden, bara Göran, jag och ni tittare, och så blir det så här. Det är ju som vanligt alltså. Aj, aj, aj. Det är verkligen som vanligt. Göran, kan du stanna nu så att polisen kan snacka med dig? Ja, men kan du... Nej, men stanna, Göran. Ja, men... Kan du sluta köra på folk här till? Det är ju otroligt otrevligt. Förstår du hur ont det kan göra att bli påkörd? Ja, det borde du veta faktiskt. Kolla, där är snubben som har skjuts. Ja, men... Ja, hörni, som jag sa, Göran är ett hopplöst fall. Jag vet inte... Tanken var ju att vi skulle ta... Hjälpa Göran att gå från hemlös till att han skulle bli miljonär. Men... Det här, alltså hur ska vi kunna hantera det här? Han är ju helt galen. Han är helt galen. Liksom från att vi ska ha trevlig stund på stranden till att han är jagad av polishelikoptrar. Förstår ni hur sjukt det är? Förstår ni hur sjukt det är? Det här är inte okej. Ja, den här bilen rullar knappt längre heller. Så det här, ja, hörni, jag tror att det är bäst för både oss, alltså mig och ni tittare, och för Görans skull. Och för alla inblandade i GTA såklart, att vi avslutar dagens video för det här. Till nästa gång ska jag se till att göra att inte är på flaskan innan vi börjar spela in. För det här funkar inte uppenbarligen. Jag tror att han blir lite värre när han har druckit innan. Man kan ju tänka sig det i alla fall. Men hörni, tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här videon. Vill ni se mer GTA? Vill ni se mer från hemlös till miljonär? Vill ni se mer med Göran? Så tryck på den där tummen upp. Det får ni jättegärna göra. Klicka på prenumerera-knappen om ni inte redan är prenumeranter. Och så kan ni slå på den där lilla ringnotisklockan. Så får ni en liten notis varje gång det kommer upp en ny video. Och jag kommer förhoppningsvis väldigt snart börja livestreama. Så håll utkik för det också, för det kommer bli skitkul. Alltså, ja, och där tog det stopp. Bra jobbat, Göran. Tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här videon. Ha det gött nu, så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det bra, hej då!